Marita Ulfskog, en minut, Wallingen. Tack så mycket, herr talman och fru minister. 5281 dagar. Så länge har den svensk-eritreanske journalisten David Isaak suttit fängslad utan rättegång i Eritrea. 5281 dagar. Det är mer än 14 år av ovisshet och oro också för David Isaaks familj. Han är idag den enda europeiska medborgare som sitter fängslad för sina åsikters skull. Hans situation är inte unik dock. Hans öde delas av många andra journalister och politiska fångar. Det är inte bara yttrandefriheten som är under attack i Eritrea idag. Enligt rapporter från FNs särskilda sändebud så pågår systematiska människorättskränkningar i Eritrea, och landets ledning har begränsat majoriteten av människors friheter. Listan är väldigt lång. Ett av de viktigaste målen för EUs utrikes- och säkerhetspolitik är just att främja demokrati, rättsstatsprincipen, respekten för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Detta måste även gälla i relationen till Eritrea. Jag välkomnar resolutionen, men jag vill veta vad kommissionen och viceordföranden tänker göra för att få ut David Isaak från Eritrea. Tack. Nu herr vice Lars Adaktusson, en minut. Tack herr talman. Jag vill tacka för en välformulerad resolution om situationen i Eritrea, och jag vill också tacka för stödet för mitt eget arbete för David.